Alltså, vad säger du om tonläget i den här debatten? Dåligt, tycker jag. Hur då? Tjafsigt, tycker jag. Folk som talar mun på varandra, skriker åt varandra. Dessutom allmänt ohövliga mot varandra. Jag tycker inte om det, utan jag tycker man måste kunna... Där ledande svenska politiker träffas måste man kunna diskutera svåra saker. Både när man tycker likadant och när man är oeniga. Och ha det med en respektfull och seriös ton. Det tycker inte jag det här hade. Finns det någon här som du bidrar mer till att höja tonläget än andra, tycker du? Det fanns det säkert, men jag tänker inte recensera någon enskild kollega. Jag tycker bara att det här, vi måste kunna bättre än så här i svensk politik. Oppositionsledaren här, Magdalena Andersson, hon varnar för försämrade relationer mellan er, då mellan Moderaterna och Socialdemokraterna, till följd av hur ni bland annat då ger sig på deras finansiering. Alltså, vad tänker du om det? Men vi tycker uppenbarligen olika om transparensen i partifinansiering. Det är ju en gammal, det är ingen nyhet överhuvudtaget. Men att från det gå till anklagelser om att det ena partiet eller den ena sidan skulle vara odemokratiskt, sånt gör man i länder som inte är fullt ut demokratiska. Jag tycker man ska vara varsam med orden, försöka hitta ett tonläge där man kan tycka olika och ändå ha en respektfull ton och ytterst avgöra det med riksdagsbeslut, demokratiska riksdagsbeslut. Jag noterar att när min nuvarande kollega Sanna Marin i Finland, Finlands statsminister, hon förlorade valet nyligen, då gratulerade hon demokratin. Inte för att hon var glad, men hon gratulerade för att demokratin hade talat. När John McCain förlorade mot Barack Obama så gjorde han samma sak. Det är när man förlorar ett val som det prövas om man är respektfull mot sin motståndare. Men vad menar du att det innebär om oppositionsledaren då, den förlorande sidan, inte gör det? Nej, jag tror bara att det försämrar förutsättningarna för att bli överens där man skulle kunna bli överens om man talar illa om varandra. Jag tror att det så brukar vi inte göra i svensk politik. Och så, jag vill inte ha en amerikanisering av den svenska politiska kulturen. Tror du att hon har inspirerats här av det amerikanska politiska klimatet? Ingen aning, men det finns väl alltid en risk att det som händer i USA smittar av sig. Jag kommer inte bidra till det. Det är bara avslutningsvis då, relationen mellan Socialdemokraterna och Moderaterna. Ni har ju kunnat göra upp i för landet viktiga frågor. Men nu NATO är ett väldigt aktuellt exempel. Alltså, vad skulle det innebära om den möjligheten försvåras? Men NATO är ett jätteviktigt exempel där vi fortfarande samarbetar väl och bra. Men låt mig vända på steken. Jag noterar plötsligt här att 6 partier av 8 verkade påtagligt intresserade av vår sänkning av reduktionsplikten från EUs högsta nivå. Jag noterar också att det fick inga tydliga löften på nya skattehöjningar som de var så arga över tidigare. Så jag tycker att det fanns en del tecken på att det som vi lägger fram nu skulle kunna väcka bred enighet. Medan på andra sidan var de ju oeniga i de flesta stora frågorna.